Det var en gång en kung och en drottning som hade en liten dotter. Hon var liten och snäll och röd och vit som en ros. Därför kallades hon Lilla Rosa och hon var omtyckt av alla. Efter en tid blev drottningen sjuk och dog. Kungen sörjde henne mycket. Han tyckte synd om Lilla Rosa som var utan mor, så han beslutade sig för att gifta om sig. Det fanns en änka som mer än gärna ville bli hans drottning. Hon hade en dotter som skulle bli ett bra sällskap åt Lilla Rosa, tänkte kungen. Änkan var en elak och högfärdig trollpacka och hennes dotter var inte en bit bättre. Lång och led på alla vis. Därför fick hon också heta Långa Leda. Men detta visste kungen ingenting om. Han lät sig luras av trollpackans inställsamma tal och gifte sig med henne och lät henne och Långa Leda flytta in i kungsgården. Här växte nu Lilla Rosa och Långa Leda upp tillsammans. Alla som såg de två halvsystrarna förvånade sig över deras olikhet, för lika god och vettig som kungens flicka var, lika stursk och elak var drottningens. Långa Leda och hennes mor märkte snart att de var illa omtyckta, men att Lilla Rosa var omtyckt av alla. Därför var det mycket avundsjuka på Lilla Rosa och hittade på allt möjligt för att plåga henne. Drottningens dotter behövde aldrig lägga två strån i kors, utan gick och latade sig bäst hon gitte. Istället fick Lilla Rosa utföra båda flickornas sysslor. Men det gjorde inte Lilla Rosa olycklig. Hur svåra arbeten hennes styrmoder än satte henne till var hon lika glad och vänlig för det. Detta gjorde drottningen ännu mer förargad. Ju mer Lilla Rosa försökte göra henne till lags, ju elakare blev drottningen. Så hände det sig en dag att drottningen och hennes dotter lustvandrade i trädgården. De hade med sig Lilla Rosa för att hon skulle vara till hands och passa upp dem ifall de ville ha något. Rätt vad det var stötte det på trädgårdsmästaren. Han stod vid ett träd och såg på en mörken gren som behövde huggas bort. Men han hade glömt sin yxa långt bort i andra änden av trädgården. Han sa åt sin dräng att gå och hämta yxan. Nej, det ska Lilla Rosa göra, sa drottningen. Inte passa sånt för en fin prinsessa, sa trädgårdsmästaren. Vad förslag, skrek drottningen. Hur understår du dig att säga emot mig? Vet du inte att jag kan köra bort dig när helst jag behagar? Du lata och olydiga varelse, fortsatte hon och vände sig till Lilla Rosa. Har du inte gett dig av ännu? Du kunde ju ha varit tillbaka med yxan för länge sedan. Innan hon hade talat till slut hade Lilla Rosa sprungit bort till det ställe där yxan låg. Men när hon kom fram fick hon se att 3 vita duvor hade satt sig att vila på yxskaftet. Hon stack då ned handen i klänningsfickan, tog upp sitt frukostbröd, smulade sönder det och räckte åt duvorna samt lockade på dem med sin allra mjukaste röst. Pullorna små, nu får ni allt gå härifrån, för jag är tvungen att bära yxan till min styvmor. Duvorna åt ur hennes hand och hoppade villigt bort från skaftet. Hon släppte då de övriga smulorna på marken, tog yxan och sprang med den till sin styvmor. Duvorna ville belöna den snälla flickan. Jag ger, sa den första, att hon ska bli dubbelt så vacker som hon redan är. Jag ger, sa den andra, att hennes hår ska förvandlas till guldhår. Och jag, tillade den tredje, jag ger att varje gång hon ler ska en guldring falla från hennes läppar. Sedan lyfte duvorna på vingarna och flög sin kos, och allt blev som de hade sagt. När Lilla Rosa kom tillbaka blev alla mållösa, för hon var dubbelt så vacker som förut, och hennes hår glänste som det klaraste guld. Och än mer häpna blev det när hon räckte yxan åt trädgårdsmästaren. Ty hon log då vänligt och strax föll en guldring från hennes läppar. Utan att säga ett ord gick drottningen in i kungsgården.
Där tog hon lilla Rosa i enrum och frågade vad som hade hänt. Men lilla Rosa visste ingenting. Hon hade endast lagat så att de 3 duvorna lämnade yxskaftet och sedan hade hon sprungit med yxan och då hade hon blivit sådan som hon nu var. Drottningen grubblade mycket över detta. Hon gick hela dagen och såg hur vacker lilla Rosa var och hur hennes hår glänste och hur guldringarna kom dansande varje gång hon log. Hon blev grön i synen av ilska och avundsjuka och om natten kunde hon inte få en blund i sina ögon, ty hon låg hela tiden och funderade över hur hennes egen dotter skulle kunna bli likadan som lilla Rosa nu var. Tidigt om morgonen skickade hon bud på trädgårdsmästaren och befallde honom att han skulle lägga yxan på samma ställe där den låg förra dagen och själv skulle han hålla sig på samma ställe där han då var. Trädgårdsmästaren bugade sig ödmjukt och lovade att göra så som hon sagt. En stund därefter ropade drottningen på de båda flickorna och så lustvandrade de som vanligt i trädgården. Rätt som det var råkade det på trädgårdsmästaren. Han stod vid samma träd som förra gången och låtsades att det fanns ytterligare en mörkengren som borde huggas bort. Han ropade till sin dräng att han glömt yxan i andra änden av trädgården och bad honom att genast gå efter den. Nej, det ska min dotter göra, sa drottningen. Inte passa sådant för en fin prinsessa, sa trädgårdsmästaren. Nu blir det som jag säger, sa drottningen. Gå du, min snälla flicka, fortsatte hon och vände sig till Långa Leda. Du ska få se att du inte kommer att ångra det. Långa Leda blev mycket förvånad över att hon skulle behöva göra någon nytta. Men så tänkte hon att hon skulle få en stor belöning och därför gav hon sig så småningom iväg. När hon kom fram till det ställe där yxan låg fick hon se att 3 vita duvor satt och vilade sig på yxskaftet. Hon blev då förargad och schasade på dem och skrek. Packa er undan, era otäckingar, annars ska ni få se på annat. Vem har gett er lov att sitta där och smutsa ner yxskaftet som jag ska ta i med mina fina händer? Hon böjde sig ned på trädgårdsgången och tog en näve grus och kastade den mot duvorna. De hoppade undan och satte sig ett stycke längre bort i gräset. Långa Leda tog yxan och släpade den efter sig medan hon gick tillbaka till sin mor. Duvorna diskuterade vilken lön de borde ge den stygga flickan som varit så elak mot dem. Jag ger, sa den första, att hon ska bli dubbelt så lev som hon redan är. Jag ger, sa den andra, att hennes hår ska förvandlas till ett törnris. Och jag, tillade den tredje, jag ger att varje gång hon skrattar ska en stor kall padda hoppa ur hennes mun. Så lyfte duvorna på vingarna och flög sin kos. Och allt blev som de hade sagt. När Långa Leda kom tillbaka blev alla alldeles förfärade, ty hon var dubbelt så ful som förut och hennes hår var som den värsta törnbuske. Och än mer förskräckta blev det när hon slängde yxan åt trädgårdsmästaren, ty hon kunde inte låta bli att skratta då hon tänkte på de stackars duvorna som hon schasat bort, och strax hoppade en stor kallpadda ur hennes mun. Utan att säga ett ord tog drottningen sin dotter vid hand och gick strax in med henne i kungsgården så att ingen skulle få se hur paddorna hoppade. Och det sägs att efter den dagen hade både hon och hennes dotter inte svårt att hålla sig för skratt. Styvmodern kunde nu inte stå ut med att se lilla Rosa för sina ögon. Att plåga henne tjänade just ingenting till, det hade hon ju sett. Det enda som skulle kunna hjälpa var om lilla Rosa skulle dö. Natt och dag grubblade drottningen över hur det skulle gå till. Öppet torde hon inte göra det, för då hade kungen blivit förargad och låtit straffa henne. Slutligen kom hon på hur hon skulle göra. Hon skickade i hemlighet efter en skeppare som seglade till främmande land. Honom lovade hon guld och gröna skogar om han ville hämta kungadottern om natten och fara ut med henne och sänka henne i havets djup. Skepparen svarade först tvärt nej.
Men drottningen tog fram en stor påse med guldslantar som han skulle få om han bara ville göra henne denna lilla tjänst. När skepparen såg guldet kunde han inte längre stå emot utan lovade till sist att göra som hon sagt. Nästa natt väckte drottningen lilla Rosa, lät henne ta den tunga penningpåsen och skickade henne med den ut till skeppet. Så snart prinsessan kommit ombord hissade skepparen seglen och fartyget satte ut från land. På stranden stod drottningen och hennes onda hjärta gladdes. Men när skepparen kommit ut på villande hav bröt en så svår storm ut att skeppet slogs i spillror och alla som var ombord sjönk till botten. Endast lilla Rosa klarade sig. Hon bars upp av vågorna och det förde henne till en grön ö långt ute i havet